Jag tänkte lite nu när allt har lagt sig, Guldbaggen lagt sig och liksom det har försvunnit lite med nyhetsbehag, det med att jag Oscars nominerad och så. Så tänker jag bara att jag blir så jävla sugen på att börja igång med min nya film, The Entertainment System is Down. Det är en långflygning över Atlanten. Det är efter 5 minuter så säger liksom personalen så I'm sorry ladies and gentlemen, but the entertainment system is down. Och där och då liksom så börjar ju liksom smått den moderna människan brytas ner. För att den klarar ju inte av det, att den kan ju inte använda då wifi eller liksom mobil eller liksom en skärm. Den har ingenting att snurra på liksom. Det är liksom en 14 timmars långflygning över Atlanten. De sociala koderna, normerna, de bryts ner. Och redan där har vi redan kommit in. Vi har redan börjat på Rubengaloppen och liksom hur den kom till. Det var ju du och jag när vi flög ner till Mallis med barnen. Då hände det här oss. Förutom, det blev inget kaos, men ändå. Det var ju bara 3 timmar då från Göteborg ner till... Ja, det var ju väldigt lugnt. Ja, det hände ju absolut ingenting. Men det är ju själva huvudpitchen då. Och den har du hört typ ett x antal gånger nu. Om jag får vara lite liksom konstigt. Det är en jättebra idé. Men jag är bara lite orolig, känner jag, att det ligger lite för nära Triangle. Det finns vissa likheter. Vi har den här liksom, den sociala klassen och rika. Allt sätts på spel. Men jag tror kanske du missade att det var, nu är det ett plan. Nej. Det var det inte förra. Då var det på en båt och nu är det på ett plan och en långflygning över Atlanten. Hollywood, A-skådespelare. Jag tänker Willem Dafoe. Och då kanske någon svensk B-skådis, lite som Henke Dorsin var i Min gamla. Och då är det liksom börja i säkerhetskontrollen, va? Att Willem Dafoe kommer in dit och han liksom, man förstår, det här är en rik affärsperson. Och liksom de bara, nu måste du lägga ner den här på bandet här i säkerhetskontrollen. Och han är så, vad fan, don't you see I'm no terrorist. Och så kan man kolla bak och där står liksom en man, en svart man. Fan, ni borde kolla honom mer än mig. Redan där är det spännande. Det är liksom vita fördomar som kommer upp, vita privilegium som liksom kommer upp till ytan. Och liksom när Dafoe ska liksom båda planet då, så kommer han ju in där. Och så har det blivit någon slags mix-up liksom med hans biljett. Så en flygvärdinna får så, I'm so sorry. You have to take the middle seat. Han vill ju absolut inte sitta i mitten liksom. Så för ett tag han bara, okej, jag sätter mig väl i det här i sätet, liksom i middle seat. Och då liksom bara längre fram i kajutan av planen, liksom i fören längst fram. Då hör man någon annan som båda planet, alltså någon som bara skriker liksom. Alltså inte av att den har ont eller något, utan bara någon som håller på att apa sig där framme. Man ser liksom Dafoe bara så här, fan i mig, hoppas inte den här personen kommer sitta jämte mig. Och vad händer? Jo, det är klart den personen kommer och ska sätta sig på fönsterplatsen då. Den här karaktären spelas ju av den svenska humorapan Per Andersson. Och det är något spännande liksom med att Willem Dafoe möter liksom Per Andersson, en svensk komiker som har liksom en show som heter Räkhäst och framför liksom en låt som heter Kuki Hatt. Olika liksom hattar framför sitt könsorgan på Diggiloo. Att det är något spännande i det, tänker jag. Och att det då handlar om rika då, såklart. Men sen så måste man ju ta det på något sätt ett steg till. Det måste komma in någon liksom svag, någon utsatt samhällsgrupp ska jag få in på något sätt. Och jag är redan utforskat lite grann. Romer var ju med i The Square. Hon bad ju med ciabatta där liksom utanför 7-Eleven. Och liksom en förortskille som någon trodde hade snott mobilen. Men det hade de ju inte. Han hade aldrig tagit en mobil. Vilka får in på ett plan då, tänker jag. Och då tänker jag ju det kanske var någon med någon slags intellektuell funktionsnedsättning. Typ Down syndrom. Den här liksom lilla pojken då. Han kanske är 10-11 eller något. Han liksom rullas in på rullstol. Han kan sitta, den här Down syndromkillen kan sitta och läsa liksom i sin Lego-katalog. Han liksom svinar ju redan här. Och där finns det ju någonting. Liksom att den enda som är nöjd på planet är killen med Down syndrom. Och medan andra då, när Entertainment System is Down, de har ju panik för de kan ju inte gå in på sina appar eller lyssna på Spotify i sina Dr. Dres eller något. Den här Lego-katalogen blir liksom hårdvalutan fram i filmen på något sätt. Dafoe och Per Andersson kommer försöka att rycka åt sig den här Lego-katalogen för de är ju så i desperat behov av att ha något och liksom att sitta och bläddra i på planet. Ja. Jag ska upp jättetidigt imorgon. Jag tänker att jag släcker nu. Jag kan ta vidare pitchen imorgon, det är inga problem. Kan vi ta det? Absolut. Jag har jättemånga idéer här. De bara fortsätter spinna så jag kan ligga här och spinner, men du kan ligga kvar här. Jag lägger undan datorn då. Då stänger vi ner fabriken för idag. Älskling, jag bara kom på en sak. Jag tänker så här, Willem Dafoe, han hamnar kanske inte jämte Per Andersson.
Han hamnar jämte Erik och Macka från TV6, alltså gamla TV6-duon. Och kanske att andra piloten. Skulle det inte vara helt sjukt om jag liksom tog in alltså Paul Hauke, han som satt vid mixerbordet från att vakna med The Voice-gänget, att han får sitta jämte Woody Harrelson. Alltså jag känner inte någon från TV6. Det är ju jävligt spännande då, Erik och Mackan, att det är liksom vad fan, vänta här nu, en av dem var lite tjock också. Det är också spännande att få in något sånt. Någon med Down syndrom, en av de här tjocka Erik och Mackan. Men någonting kommer liksom handla om att det kommer vara någon slags nödlandning. Kanske efter då att Per Andersson på något sätt har huschat ut den här liksom Down syndrom-killen ut från planet på något sätt. Och då måste den gå ner för en nödlandning. Något. Och ingen vet hur man ska ta in en sån här säkerhetsposition. Ingen har ju lyssnat på liksom den manliga svarta flygvärdinnan när han har haft sin säkerhetsgenomgång då. Utan alla har ju suttit och kollat på sin mobil då. För det var innan nöjesystemet gick ner. Någon slags bild som jag har haft i huvudet. Någon sån liten vision som kommer vara en liten samhällskommentar också. Kommer ju kunna vara när det är vita, rika, livlösa kroppar som guppar i Atlanten. På något sätt. Och jag tänker att det på något sätt kan bli väldigt spännande. Någon liten blinkning till, jag vet inte, till flyktingarna kanske Snälla Ruben. Kan du snälla titta mig i ögonen när vi pratar med varandra? Eller när du pratar med mig. Jag tänker bara lite så när man är i ett sammanhang så här med bara två personer i en relation. Man gärna vill bli sedd och kanske också hörd. Att du tar in det jag säger. Att du tänker liksom på att jag också har en röst. Att jag kanske också behöver bli hörd. Att du inte bara så pratar över mig hela tiden. Utan att du faktiskt lyssnar på det jag säger. Och genom det visar mig någon slags respekt. Jag har ingen aning om att du känner så här såklart. Alltså, så hade jag inte. Det är inte så här jag velat få dig att känna så. Men det som jag dock kommer att tänka på nu när du sa det precis, det är att det här kan bli en väldigt, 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 väldigt stark scen i min nya film. Det blir två världar som möts. Det blir liksom en uppblåst regissör som möter en väldigt, väldigt, väldigt skör kvinna.